Ja, på tisdag, och ja, tisdag nästa vecka, då har vi nationaldag. Och jag pratar om det idag eftersom det kommer ingen video på måndag. Så jag pratar om nationaldagen i den här videon. Så, 6 juni, alltså på tisdag, då har vi nationaldag. Och normalt så är nationaldagen inte jättespeciell. Vi, ja, i Stockholm brukar kungen vinka till folket och människor viftar med flaggor. Men för mig, ja, det är en ledig dag. Så nationaldagen, då är vi lediga. Och ja, man kanske klipper gräset till exempel. Men i år är nationaldagen speciell. Därför att vi firar Sverige 500 år. Och det är nu, det är 6 juni 2023. Ja, och då funderar ni, Sverige 500 år? Ja, det vi kallar det moderna Sverige. Det moderna Sverige. Det firar vi 500 år. Därför att det är klart, landet som är Sverige har ju funnits, ja, jag skulle säga 1000 år ungefär. Men det moderna Sverige, det är 500 år. Och det finns en historia. Här finns det en historia. Varför firar vi, ja, Sverige 500 år 6 juni? Ja, det ska vi prata om. Historien om nationaldagen, det moderna Sverige. Så, då måste vi gå bakåt i tiden 500 år. Och det här är tiden för Kalmarunionen. Så det var en union med Sverige, Norge och Danmark. Och den här unionen fanns, ja, ganska lång tid. 1397 till 1523. Och då, ja, ni kan gissa vad som hände. Men länderna var i union mest för att bli starkare mot Hansan. Hansan var ett mäktigt, ett starkt handelsförbund mellan olika städer i norra Tyskland och, ja, Polen. Så de hade mycket makt och Sverige, Norge och Danmark ville skydda sig mot Hansan, som de hette. Och därför gjorde man den här unionen. Men Danmark hade makten i unionen. Danmark var de starkaste. Så. Ja, men svenskarna tyckte ju inte om att det var Danmark som hade makten. Så det var problem i unionen. Och 1520, då var det igen problem. Och då hade Sveriges adel
Och adel är de mäktiga människorna, de rika och mäktiga. Adeln hade gjort uppror mot danskarna. De hade gjort uppror. Nej till Danmark. Ungefär. Och i det här upproret fanns en ung man, Gustav Eriksson. Han tillhörde ju förstås adeln, de rika, de mäktiga. Men han var ung, 22 år tror jag. Gustav Eriksson. Men den danske kungen Christian den andre, han var starkare än svenskarna. Så Danmark slog ner upproret. Men han ville ju att unionen skulle fortsätta. Så han gav ett förslag till svenskarna, den svenska adeln, att sluta med upproret. Jag kommer inte att göra någonting. Släpp in mig i Stockholm så löser vi alla problem. Och ja, svenskarna trodde på Christian och släppte in honom i Stockholm. Och Christian blev kung i Sverige. Ja, danska kungar har varit kung i Sverige flera gånger. Men Christian den andre, han höll inte sitt löfte. Han lovade att det skulle inte vara några problem, men det han gjorde var att han dödade nästan alla adelsmän. Så den svenska adeln dödade han i det som kallas Stockholms blodbad. Och en av dem som blev dödad, det var Gustavs far. Gustavs far blev dödad. Gustavs pappa. Men Gustav Eriksson, han var inte i Stockholm då. Han var inte i Stockholm. Så han kom undan. För han var ju en av de här upprorsmännen, de som kämpade mot Christian. Så vad gjorde Gustav? Jo, Gustav reste till Dalarna. Och det är ju Dalarna uppe i skogarna. Ja, nordväst om Stockholm. Till Dalarna. Och han åkte till Dalarna därför att männen i Dalarna, de har gjort uppror förut. Och de kunde slåss. Men han var jagad av danskarna. Så Gustav åkte upp till Dalarna, försökte få hjälp. Men han fick ingen hjälp. Samtidigt var han jagad av danskarna. Danskarna följde efter. För de ville ju ta fast en av upprorsmännen. Så Gustav reste högre och högre upp i Dalarna. Och till slut var han på väg till Norge. Han tänkte, jag måste fly till Norge. Men under tiden så har männen i Dalarna, dalkararna som de kallas, fått information om Stockholms blodbad. Så nu har de ändrat sig. Nu vill de hjälpa Gustav. Så de skickar män på skidor att hämta tillbaka Gustav. Så de hinner i kapp Gustav i
Sälen. Så det är en liten, litet samhälle högt upp i Dalarna, nära Norge. Där hinner de i kapp Gustav och säger att kom tillbaka, vi ska hjälpa dig. Så Gustav åker skidor så snabbt han kan från Sälen tillbaka till Mora, som också är ett samhälle i Dalarna. För i Mora så har männen i Dalarna samlats för att hjälpa Gustav. Han åker från Sälen till Mora. Ja, det här, Sälen till Mora på skidor, det är idag Vasaloppet. Och det är 90 kilometer, 9 mil. Och det är idag en skidtävling som man åker varje år. Och det är på grund av de här. Ja, jag glömde ju säga. Kristian den andre efter Stockholms blodbad. Han fick ett nytt namn. Kristian Tyrann. Kristian Tyrann. Det var namnet han fick i Sverige. Så, Gustav är tillbaka i Mora. Männen i Dalarna har samlats och nu blir det ett uppror. Kamp mot Kristian och danskarna. Och det går väldigt bra i upproret som sprider sig från Dalarna och ja, egentligen hela Sverige. Så Gustav är upprorsledare och snart är de på väg att ta Stockholm. Och det är även då man bestämmer att Gustav ska bli Sveriges nya kung. Gustav den första. Men idag känner vi till honom som Gustav Vasa. Och Vasa, det är hans släktnamn. Så vi säger Gustav Vasa. Och då, ja, han blev kung. 1523, 6 juni. Och det är Gustav Vasa som vi har på våra gamla sedlar. Det här är alltså Gustav Vasa. 1000 kronor. Så, han gjorde slut på unionen. Kalmarunionen är slut. Och det var ju här, 1523. Danskarna var borta. Sverige hade fått en ny kung. Och vad gjorde kungen? Ja, han är en viktig kung. Inte bara för att han gjorde slut på Kalmarunionen. Men också reformationen. Och vad är reformationen? Ja, Martin Luther i Tyskland hade ju startat det vi kallar reformationen. Och det är ju alltså lutheraner eller protestanter är ju den nya kristna kyrkan. Och Gustav Vasa tyckte att protestantismen var väldigt bra. Därför att kyrkan hade mycket makt och kyrkan hade ofta hjälpt Danmark i unionen. Så Gustav tyckte inte om kyrkan, katolska kyrkan. Men protestantismen gjorde att han kunde ta makten från kyrkan. Alltså ta kyrkans makt, men också kyrkans pengar. För kyrkan var rik
Så här såg Gustav sin chans. Så han gjorde Sverige protestantiskt. Det gjorde han. Men han jobbade även mycket för centralisering, alltså mer makt till kungen. Om man nu tycker det är bra. Men det gjorde han. Och han bestämde även att vi ska ha en arvsmonarki. Alltså att kungens son blir ny kung. Därför att så har det inte alltid varit i Sverige. Ofta så var det den som hade mest makt, den som var starkast, kunde bli kung. Men här bestämde man att det är kungens familj, kungens barn, det är de som blir nästa kung. Så en arvsmonarki kallas det. Så! Allt det här hände för 500 år sedan. Och det är hans... Ja, det är när man bestämde att han skulle bli kung. 6 juni 1523. Det är därför vi firar nationaldag. Och det här är det man kallar att nu har vi det moderna Sverige. Och det är 500 år sedan. Så, lång historia, mycket historia. Och jag hoppas att ni har förstått historien. Om ni vill titta, titta gärna. Och ja, en trevlig nationaldag på tisdag. Vi ses!